I ett avisinlägg tar Tormod Karlsson i Högaland Växt och Sverre Meling junior i Maritimt Forum till Ore för att det bör etableras ett havdirektorat i Högesund. Ordförare Arne Christian Moon önskar initiativet välkommen. Vi har ju diskuterat detta både med Maritim Forum där jag sitter i styre och i Högaland Växt som jag är regionsledare för. Och jag har snackat med mina kollegor i förlöp i alla fall i Tysvær, Vindafjord, Karmøy och Sverige. Och de stöttar den tanken. Norge ska satsa stort på bland annat havvindkraft de nästa åren. Ett av fälten som ska utbyggas är Utsira Nord, lika utanför Högesund. Moon menar ett havdirektorat inte bara vill styrka regionen, men också sikra en bättre och mer helhetlig utbyggning. Vi har Sjøfartsdirektoratet här från før. De har med godkänning av båtar och de har också en översikt över havet och kan ta en roll som koordinerar allt det som ska ske på havet framöver. Till nu har det ju varit stort sett fiskeri och oljegass, men nu kommer akvakultur, alltså uppträtt i havet. Det kommer vind till havet. Det kommer kanske mining, alltså gruvedrift på havbunnen. Och allt detta måste koordineras och allt detta måste godkännas för att få lov till att utföra de olika tingena. Och då trenger vi någon som koordinerar det hela och som har ansvar för att ge dessa koncessioner. Så att man inte bara godkänner båtar men också kanske installationer rätt och rätt. Och då har de kompetensen här och då är det väldigt enkelt att bara utvida deras ansvarsområde. Och att ett sånt direktorat bör placeras i Högesund menar är helt naturligt. Nej, för det första så vill ju det säkra Sjøfartsdirektoratet framöver att inte den blir vingeklippet som man alltid är rädd för i vår region så må vi hålla på de statliga arbetsplatserna vi har. I tillägg så kan det utvida i förhåll till det som sker i näringslivet. Och då är det kort avstånd från näringslivet in till ett direktorat. Det vill göra det mer smidigt och vi ligger mitt mellan Stavanger och Bergen och här är vi när mest förnybar, men ni vet ju att resten av Vestlandet kommer efter. Så placeringen är optimal, kunskapen är där och du har näringslivet nå i starten som är väldigt långt kommet i det gröna skiftet. Vad gör en vidare från Dockas håll? Nej, detta spiller vi ju in till de olika partierna. Vi kommer att följa det upp efter valget, avhängigt av vem som får regering. Så kommer vi att spille detta vidare. För detta är viktigt för landet vårt nu. Vi är ledande inför flytande havvind. Vi är ledande inför autonoma båtar. Vi har en väldigt god fiskeri, en av de mest avancerade på förnybar biten där också. Så detta är ting vi vill spille in hela tiden och påpeka att det är naturligt att det ligger i denna region.